Frankfurt willkommen zu der speziellen Mann. Jag hade faktiskt mycket hellre velat fira kamratrunken i två dagar. En bidagen. Dels skulle vara med och lönt, dels var kvadratrunken ur två mycket mer än en chock än bi. Kvadratrunken ur två öppnade ögonen för att världen var konstig och mysko. Bi var inte så. Någonting ganska konkret. Och dessutom hade man ingen koll på dess, jag ska säga, matematiska karaktär för några tusen år senare. Men på andra sidan är det ganska svårt att klämma in roten i två i almanackan på samma sätt. Så vi kör väl med bi då. Och där försökte jag bara illustrera lite primitivt, men dock att bi ligger upp i förfärd en massa sammanhang. Och det vet jag redan, fysikaliska och matematiska, mer eller mindre oväntade. Vi ska gå igenom det här lite mer i detalj. Men innan det så tänkte jag ta upp en relaterad sak för vi som funderar till. Det här har då med skönhet och matematik att göra. Finns det skönhet i matematiken och kan man tala om på ett objektivt sätt? Någon gång förut så var det jättelänge sedan, skrev jag ihop några vackra frågor och så hörde jag någon omröst. Hur fan är det då? Hallå? Sådär. Några vackra fonder, för jag tycker var vackra. Bara liksom klockan med huvudet mer eller mindre. Det sista är lite rörig, men den är vackra om man liksom vet vad det fattar vad det handlar om. Och nu, när jag skulle snacka om det här, så visade det sig att pi dyker upp i varenda formen mer eller mindre. Men det bara blev så. Den första återkommer till den berömda formen. Den andra dyker upp i en varandra analys och stokastik, sannolikhetslära, normalfördelning, trumhetsgrättan, Korsins formel från komplex analys, vad har pi där att göra? Ja, kan man fråga sig, men där sitter den. Och den andra summan, den baselserien som vi också återkommer till. Och slutligen, den mest fantastiska av alla, Riemanns funktionalekvation för Z-funktionen, som har med pi-tal att göra och världens mest berömda och olösta matematiska problem. Alltså, pi finns överallt. Det är kontentan av det där. Och det är inte bara jag som tycker på det sättet, utan ganska nyligen så gav en berömd matematiker och en neurovetare, de gjorde en undersökning om vad som händer i huvudet när man upplever matematisk skönhet. Och det visar att det är samma lilla del av hjärnan som liksom tänder till, som när man ser på en vacker tavla eller blomma eller lyssnar på vacker musik eller någonting. Samma lilla detalj i huvudet. Allting hänger ihop alltså. Så pi hör hemma i den lilla, nu kommer jag ärligt talat inte ihåg vilken del av hjärnan det var som sätter fart, men man är det. Och pi hör hemma där. Sen undrar jag också om inte ett av skälen till att pi har blivit så, är så fascinerande, helt enkelt beteckningen pi. Om man hade kallat det där förhållandet för någonting helt annat, det hade varit lika kul. A eller B eller C, vad är det där? Pi, det är vackert, rent, vad heter det, typografiskt. Okej, om vi går tillbaka lite, jag kan visa någonting om någonting, så har jag tittat om jag barnen på här framme. Jag kan gissa om det där. Pis historia går tillbaks ett par tusen år före Kristus. Den är alla sina gubbar ser likadana ut. De skäggiga och långhåriga. Men han ska ha något med pi. Pis historia är gammal. I Bibelns gamla testamente, krönikeböckerna, står omnämnt något slags kruka. Och måttet på den är angivna, alltså omkrets och diameter. Och räknar man på det, vilket inte är så svårt, så ser man att pi är ungefär lika med 3. Och det funkar väl hyfsat bra när det gäller hantverk. Därför att perfekta cirklar finns ju inte i verkligheten. Egypten
Och mesotalen var man lite mer precis, 3,14 ungefär. Men förmodligen genom att helt enkelt mäta på konkreta cirklar. Och överhuvudtaget, den teoretiska bakgrunden till allt det här satt igång naturligtvis, inte med den där hjälpen, utan med en figur som levde 100 år före honom, nämligen Euklides. Cirka 300 år före Kristus. I Alexandria. Och man kan säga att han gjorde vad han bevisade att det finns. Han sa inte vad det var. Han sa inte hur stort det var. Det var han inte intresserad av. Men det är så att det finns en konstant som säger, så här, om man har en cirkel och radien på den cirkeln, så finns det ett förhållande mellan dem. Och det här är någonting som är ganska sent i sin berömda elementa i bok 12. Då säger han så här: cirklar är till varandra som kvadraten på diametern, eller kvadraten på radien, vilket är samma sak. Och så säger han, cirklar är, vad han snackar inte om arion. Det är typiskt för Euklides. Han menar arion, men han säger det inte. Utan det är cirkeln. Och cirkeln är, alltså han mäter inte med tal, utan med förhållanden. Men hur som helst, man kan säga att den som vi känner, den där formen, pi gånger radien i kvadrat, den finns implicita, inte med våra beteckningar, men idén. Att det finns ett tal. Så att så fort jag har en cirkel behöver jag bara mäta radien, så har jag det. Det bevisar han. Och hur bevisar man sånt? Det är svårt. Allting som har att göra med krökta kurvor och ytor och så vidare är besvärligt. Det går inte att gå rakt på, utan vad han gör är att han går via polygoner och tömmer ut den här med polygoner genom att ta fler och fler sidor. Så det första han visar är att polygoner förhåller sig till varandra som radien i kvadrat. Och sen går han så att säga i limes, vilket han inte alls gör, men han stänger in mellan godtyckliga gränser. Hans resonemang är helt schysst, även i moderna mått. Det är geometriskt lite komplicerat. Han har ingen 303 eller någonting sånt där, men det är vattentätt. Pi finns i alla fall. Men som sagt, Euklides är inte intresserad av tal och deras storlek, utan han är intresserad av idéerna bakom. Sen då kommer den här figuren och sätter fart på det här ordentligt. Och det är då ja, mer känd förutom mot Newton. Som levde cirka 100 år senare. Ärligt talat så vet jag inte vilket punisk krig han dog om, de andra. Strax före 200 i alla fall. Ja, ni hörde till något. Och ni vet hur han dog, stackaren. Men hur som helst, innan han dog så han med en hel del. Och vad han gjorde var att han alltså gick bortom Euklides. Euklides pratade bara om arion och radier eller diametrar. Vi är kanske vanare vid att se pi som förhållandet mellan omkrets och diameter. Det är liksom väldigt konkret. Om jag tar en sån här så kan jag lägga pi stycken runt. Men det gjorde inte Euklides, det gjorde Archimedes. Han relaterar alltså det pi som hör till area till det pi som hör till omkrets och visar att det är samma pi. Och hur gjorde han det? Det som är spännande med Archimedes, Euklides han skriver ungefär som en modern forskningsartikel i matematik. Så man förstår inte hur man har kommit fram till det här resultatet överhuvudtaget. Det är bara så här är det, punkt. Inse vad bra jag är. Men
Arkimedes, han visar hur man resonerar. Han har alltså heuristik i sin... Att hur man kommer på saker och ting. Visar han med ganska luftiga metoder, men som funkar. Och så efter det så gör han ett strikt bevis. Det är sant. Och ett bra exempel på det är när han relaterar area och omkrets. Han säger så här. Om vi har en cirkel så har den samma area som en triangel vars bas är omkretsen och vars höjd är radien. Det är lätt att säga att det här är sant. Men då tar man för givet det som ska bevisa. Och då resonerar man så här, lite luftigt, att om jag tar en triangel här och tänker mig att den här är väldigt, väldigt liten här nere, så kommer den att ha samma area som den här triangeln om den där är lika lång som den. Arean är i basen, din gånger höjden, lång. Basen, din gånger höjden, så är ungefär lika med, om man är lite sådär. Och så tömmer vi ut den här cirkeln med sådana här triangler. Och det är samma sak som att tömma ut den där. Med lika stora triangler. Och då får den där sambandet mellan omkrets och area. Alltså att det är samma pi i båda fallen. Så vi går därifrån till dit alltså. Det är rätt intressant, för det är ett sätt på vilket man kan motivera saker och ting, till exempel i skolan. När pi har en tendens att bara dyka upp i en formelsamling. Nedregnande från himlen. Så här kan jag knyta ihop det. Men inte bara att han knöt ihop de här pina, utan han gjorde precis samma sak för sfären. Det finns ju pi involverade där också, men de är a priori inte samma. Men han relaterar alltså sfären till en kon. Där det här är area av hela sfären och det här är radien här. Och så gör han precis det där, jag vet inte vad han gör förresten, man kan inte orka läsa, men det man kan göra, gissa sig till, det är att han gör precis samma sak. Han tömmer ut den här konen med mindre konen och så tömmer han ut den där med konen på precis samma sätt som han tömmer ut cirkeln med trianglar. Så att han hittar alltså ett enda pin som gäller i två och tre dimensioner. Och dessutom så gör han en stringenta bevis för att det här verkligen är sant. Så han kommer på resultaten och bevisar. Och ska man göra det, då måste man göra någonting i den här stilen igen. Att tömma ut med hjälp av figurer som är lättare att handskas med, som begränsas för rätta linjer. Det är den ena insatsen man gör. Den andra insatsen är att han börjar beräkna pi med lite mer precision. Han spelar in det mellan två tal som jag aldrig kommer ihåg. Nej, det är jag inte. Så här förresten. Innan man gör så kan man säga att det finns ett väldigt lätt sätt att begränsa pi. Om man inte har alltför stora krav på precision. Vi tar en ritad kvadrat och så har vi en cirkel där inne. Och då är det så här att vi tänker oss att den där är ett. Hur många sådana här kvadrater får jag plats med i cirkeln? Jo, pi-stycken. Pi-stycken sådana om jag klämmer in de här inne. Vad betyder det? Vi ser direkt här att pi är mindre än 4. Därför att hela kvadraten har area 4. Om man sen klämmer in en sån här kvadrat där inne. Om man tänker efter så ser man att den har area 2.
Två. Absolut. Så att den där figuren visar att man kan stänga in pi mellan 2 och 4. Och det är alltid något. Sen fortsätter man på samma sätt och man stänger in mer och mer. Vad Archimedes gör är att han jobbar med 96-hörning. Det är två slag. En utvändigt och en invändigt. Och räkna på det. Och det är rätt jobbigt i den tiden. Därför att man har lite trigonometri och sådana här hjälpmedel som vi har. Som gör det mycket enklare. Men hur som helst lyckas han komma fram till någon uppskattning som ser ut så här tror jag. 223 genom 41 är mindre pi. Är mindre än 22 sjundedelar. 22 sjundedelar används rätt ofta som en hyfsad approximation. Så egentligen har han fått 2 decimaler rätt. 2 decimaler har han fixat fram på det sättet. Så nu kan man säga att den geometriska bakgrunden är klar. I och med Archimedes. Och folk börjar sätta igång och räkna decimaler. Mer och mer. Varför det är så, det vet jag inte. Newton säger någonstans, ja, jag skäms lite, men jag räknade faktiskt ut 19 decimaler, jag hade inget annat att göra. Så han tyckte till detta att det var särskilt nyttigt. Men vad ska man göra? Han hade ju sudoku eller någon spel eller sånt där, utan han har spelat. Det är ungefär som, ärligt talat, den som får vänta på en tandläkare, då brukar du kvadratröter. Det passar ju rätt bra och det är faktiskt rätt bra träning också, det är inte så bra. Jag är på baksidan av vårt hem eller vad det är. Men okej, så att det börjar. Och sen fortsätter jag alltså. Fler och fler decimaler. Väldigt länge använder man precis samma metod som Archimedes. Man tar alltså bara fler och fler hörn i sina månghörningar. Och det gör man i olika delar av världen. Så det är Kina, Indien. Hur det är påverkan mellan de här, det är väldigt svårt att säga. Eller om det helt enkelt var inre drivkrafter som det heter. Inom den islamska kulturkretsen, Al-Kashid till exempel, som gjorde väldigt mycket spännande saker på 1400-talet efter Kristus och en av dem, räknar ut 14 decimaler. Med samma metod. Men det blev lite tråkigt att hålla på med den här sortens kalkyl via månghörningar. Finns det inget annat sätt? Jo, det finns. Och det är ett sätt som ni som har läst medborgaranalys motvilligt har tvingats ta till det. Nämligen det viktigaste på kursen, alltså gränsen. Ja? Nej. Serier, McLaurin. Precis. Han är det du kan vara med för alla. Alltså, serieutveckling. Märkvärdigt hur viktigt det är och hur lätt det är att handskas med när man förlorar respekt för det. Det är det. Man är inte rädd. Utveckla på. Och det här gjordes redan i Indien av en matematiker vid namn Madhava på 1300-talet. Så han kom rätt långt och sen togs det här över av Gregory och Leibniz och andra figurer. Nu vet de här som höll igång i slutet på senare 1600-talet. Och då kommer ni kanske ihåg, eller det gör ni inte för ni har alltid formsamling, Arctines Rex. Är det någon som kommer ihåg den? Arctines är den
sin och sluta med utropstecken. Och det är så här att vid den här tiden så var det så att de här beteckningarna fanns ofta. Det var det här man hade att jobba med, och det är mycket bättre. För att, hur ska jag kunna räkna ut arktalens för x? Vad ska jag göra? Jag sitter bara och tittar och kliver i huvudet. Hopplöst. Har jag det här uttrycket och ska räkna ut arktalen, så stoppar jag in x och räknar på. Och får ett värde som kanske är som i approximativt i alla fall. Så det här är bra, det här är dåligt, i viss mening. Men om vi nu sätter in x lika med 1 här då, då får vi arktalens 1. Och det vet alla en pi fjärdedelar. Och så är det bara att sätta in 1 minus en tredjedel. Plus en femtedel, minus en sjundedel. Och så vidare. Nu ser vi att vi får en konvergent serie. Konvergent enligt Leibniz. Då. Som man kan räkna en massa termer på. Nackdelen med, och det gjorde folk då. De räknade ut pi med hjälp av som helst, eller approximativt. Men den här serien konvergerar väldigt, väldigt långsamt. Termerna går mot noll, men det är så segt så man måste räkna ut jättelång bit innan man får en hyfsad precision i sin beskrivning av pi. Så det var inte så bra. Då satte man igång, och det finns andra saker, jag får att Newton jobbade med arkosinen, så den är inte mycket bättre den. Men så kommer här John Machin. Så har vi en del av det här sammanhanget. Historiskt sett var det intressant, för det var han som inspirerade Taylor till Taylor-utvecklingen. Alltså den använda utvecklingen. Man hade en massa speciella saker, men han låg bakom det. Vad han gjorde, han bevisade det här. Jag skriver nu. Pi fjärdedelar är lika med 4 arctans en femtedel minus arctan 1 genom 239. Det är inte så svårt i lite trigonometri, lite hattande i och lite trigonometriska former. Det är en djupsinnighet. Men om ni tittar på det där så ser ni att om vi istället för att stoppa in 1 som x här, stoppar in till exempel en 239-del, då blir det termerna fruktansvärt små, snabbt. De här blir inte riktigt lika små, men de blir mycket mindre i alla fall. Det är uppe av 1 genom 5 uppe till 5 då. Så det här är väldigt mycket bättre att använda den och titta på de bitarna var det för sig i där. Men det är det syns ju rätt bra. Och där såg man jobba så här ett par hundra år framåt för att räkna ut decimaler och pi. Och det var några hundra man klarade av innan man gav sig. Men man är intressant av ett annat skäl. Och det är det här. Att 1706 så kom en artikel av en viss walesare som heter William Jones. Och det här är första gången pi dyker upp som beteckning för pi. Alltså för förhållandet. Ni ser det där på, ja, var är det någonstans? Hallå? Nu sitter det pi där i alla fall, en halv pi som ni ser. Och det är första gången i världshistorien då pi dök upp i det här sammanhanget. Vi ser också en hänvisning till Machin, Read the pen of the truly ingenious Mr. John Machin. Och där har han alltså 100 decimaler som han skriver upp för pi också. Varför han använder bokstaven pi har man debatterat, men möjligen är det så att det är första bokstaven i perimeter av omkrets på grekiska. Pi. Perimeter. Varför inte?
Sen användes inte den här för en, eller fick den inte använt bruk för en ojlor satt igång med sådana här saker. Och nu ska vi prata lite mer om. Speciellt när det gäller pist samband med andra storheter. Okej, så nu har vi fått beteckningen pi och vi har hyfsat många decimaler, mer än man någonsin kommer att behöva i praktiken. Då kan man börja fundera lite på talets natur. Så det är två saker som är kvar. Dels pi som tal. Och dels samband med andra saker. Vi såg ju tidigare att det fanns en massa speciella samband. Och ett utav dem går tillbaks på Euler. Eller många utav dem går tillbaks på Euler. Vad han gjorde var att han blandade in komplexa tal. En fransk matematiker i slutet på 1800-talet sa någonting i stil Jacques Adamal, sa att vägen, den kortaste vägen mellan två sanningar på reella tallinjen går genom komplexa talplanet. Och det är en sanning som ofta ska säga, exemplifieras i konkreta sammanhang. Så en sak. Det här dyker nästan alltid upp som nummer ett på sådana här tabeller med vackra matematiska resultat. Och det har nästan fått en mystisk karaktär. Därför att här sitter ju alla våra favorittal. E, I, pi, 1 och 0. Behöver man det? Nej. Det behöver man inte. Men det är också så att de här är, alltså de här är en världsbild som kolliderar med en annan. Pi har ju med periodicitet. Saker går runt. Det händer ingenting. Den eviga återkomsten som Nietzsche talar. Här har vi E, utveckling, skit, exponentiell explosion, vad med det? Så att grekerna, de har faktiskt, deras verklighet såg ut så. Det händer inte så mycket i det stora hela, det rullar på vår eller mer exponentiell på gott och ont. Men om man bortser från det, så är den här formen inte särskilt mystisk. Det är väldigt lätt att bevisa det. Om man har förlorat respekten för serie. Därför att vi vet att e på x är 1 plus x plus x2 inom 2 plus x3 inom 3 kvadratet. Är man Euler så säger man jobbar man bara stoppar in saker och ser vad som händer. Sätt in i filen. Istället för x. Vad får jag? Jag får 1 plus i fi minus, därför att i gånger i minus 1, fi kvadrat genom 2, minus i fi plus genom 3, plus fi 4 genom 4 fakultet. Dela upp den här i realdelen med maskinärlighet. 1 minus fi 2 genom 2. Vad har vi? Där inne sitter ju kosinus och sinus. Det är inte mer än de gamla, kära utvecklingarna. Maklorutvecklarna. Mer än så är det inte. Då får jag den där formen. E upphöjt i fi är kosinus i si fi. Inte bara som ett förkortat skrivsätt motiverat av Morgers formen. Utan en djup sanning mellan en djup sanning som säger någonting med ett samband mellan det och pi och kostiken och sinusfi. Så, och sen vi bara sätta in fi i lika med pi så rasar den formen som sitter där upp som brev på posten direkt. Bara. Så man ska inte överdriva mystiken bakom det här utan den är naturlig om man sticker ut i komplexa talplanen. Vad ska man göra då, då? Det här kan man också stöta på ett annat sätt, nämligen
när man ska räkna ut den här integralen. Det tyckte jag var rätt kul när jag kom på. Den känner jag till. Det där är arbetstangens. Och så den kan man ta från minus och ändå till vänligheten om man vill en noll kan. Så, generaliserad integral. Alla vet att den där är pi halva. Så. Men vi vet att när man håller på med partialbruksuppdelning så är det många som frågar, den här kan vi gå partialbruksuppdelat? Ja, visst kan vi det, men det gör man ju aldrig därför att det dyker upp ett i. Så man kan till exempel skriva så här. Så. Då stoppar vi in ett i där. Och så bekymrar det sig inte så mycket om vad som händer, utan vi räknar på som om det regnar. Eller så. Då gör vi partialbruksuppdelning på det här. Alla komplexa som händer sådana här ger upphov till två komplexa första gradsfaktorer. Och ja, det här är alltså en arkustangensbit, men vad kommer jag få då? Då får jag två logaritmer. Vad blir det en halva? Så det är noll till vänligheten och så blir det ja, det blir i alla fall x minus y plus x plus y plus ja, just det, nu blir så här dx så och så integrerar det här, då får jag två logaritmer förstås, som vanligt. Och då har vi ett samband mellan arkustangens och logaritmen. Igen. Och det här, ur den här kan jag få er att det är en genom att ta gränser och så vidare. Men just att det finns samband mellan helt till att börja med orelaterade funktioner som logaritmer med andra exponentialfunktioner och trigonometriska funktioner. Det är typiskt för vad jag håller på med och vad vi gör i sådana här sammanhang. Så att, så ligger det till. Och vad kan vi då mer säga om pi? Man visste ju inte så mycket om det. Man har räknat ut en massa decimaler. Men den naturliga frågan är, okej, naturlig. Är pi rationell eller irrationell? Och det kan jag ju aldrig få reda på genom att sitta och titta på decimaler. Därför kanske perioden är en biljard gånger en biljard gånger en biljard lång eller någonting sånt där. Det vet jag inte. Det kan vara långt som helst. Ja, det kan man inte. Det kan man ta äntligt med i alla fall. Så jag kan aldrig bevisa totalt irrationellt genom att titta på decimalutvecklingen. Man kan få indikationer möjligen. Speciellt om det dyker upp en period så småningom. Men det krävs en annan typ av bevis. Så frågan är pi irrationell? Ja, och det bevisades av en viss Johan Lambert någon gång på 1780-talet eller sådär, tror jag. Beviset är lite intressant. Det är någon som är intresserad så har jag det här någonstans. A simple proof that pi is irrational. Där har vi det. Det är så där långt, men det är lite kompakt skrivet. Och vad det går ut på är för hur ska man bevisa något sånt här? Man tänker på hur man bevisar att rot eller två är rationell. Man antar motsatsen. Det är det enda man kan göra. Man antar att det inte är på det sättet. Och så jobbar man och jobbar med formler och grejer. Och så kommer man fram till följande. Om det är så, då finns ett tal som är heltal som uppfyller 0 är mindre än talet
i mindre nät. Och då är det. Det finns inga heltag som är strikt mellan noll och ett. Jag har fått en motsägelse. Och det gäller alltså att hitta någon funktion som man kan jobba med som man rasar i om man gör det antagandet. Vi återkommer till det resonemanget därför att det dyker upp också i nästa steg. Nämligen, okej, pi är irrationellt så det har ingen periodicitet i uträkningen. Kul. Sen då kommer upp den här figuren. Ja, lite senare då, i Königsberg, Kaliningrad. Och han gör någonting ännu mer sofistikerat. Det finns ett klassiskt problem som har att göra med konstruktionen med pennor, okej, med passare och linjal. Och det är, givet en cirkel, ska jag konstruera en kvadrat som har lika stor area som cirkeln. Därför att det här är areabestämning på grekiskt sätt, att kvadrera är samma sak som att hitta area. Kan jag göra den här konstruktionen med passare och linjal? Frågade man sig under antiken, och det var precis det som var startpunkten för Lindemans artikel 1882. Då han bevisade att det inte går. Och här har vi den. Omtalet pi. Och han startade med de kvadratoriska krisis med cirkulonia och så kommer han fram till att det är omöjligt då. Och han bevisar alltså att det här talet är transcendent. Och det är de franskaste talen som finns då, de som är transcendent, och de kan man inte fånga som bråk, de kan man inte fånga med algebraiska ekvationer, utan det är liksom dammet i hörnen som inte har en struktur, ingen ordning. Och dessutom är de flesta talen transcendenta. Att vara en transcendent betyder formellt sett att inte vara lösning till en polynomekvation med heltalkoefficienter. Och det bevisar han. Och idén är ungefär den här. Anta motsatsen. Då kommer vi fram till ett heltal som ligger mellan 0 och 1. Det finns inte. Det är lite bökigt att ta några sidor. Även med moderna förfiningar. Men pi är alltså så besvärligt som det kan vara. Okej. Det är nästan slutpunkten. Kan man tillstå öppna frågor om pi? Ja. Som jag sa, pi är alltså så knasigt det kan vara. Ändå är frågan, är pi normalt? Vad betyder det? Och det betyder att decimalerna är, ska jag säga, likformigt fördelade. Så det finns i någon statistisk mening lika många ettor som tvåor som treor som fyror som femor som sexor som sjuor som åttor som nior som nollor i decimalutvecklingen. Och det vet man inte. Det är svåra saker som är grejer. Så även med moderna tekniska hjälpmedel så har man inte lyckats fånga alla hemligheter som finns i pi. Så är det. Några frågor? Kan man inte ge sådana bevis som man använder istället för motsatsen att det stämmer, att det är rationellt? Alltså att man istället säger, eller man säger att det är det är det jag gör. Jag antar att det är rationellt. Och då kommer jag fram till vad man ser. Okej? Inga funderingar? Vad bra. Då är vi klara. Tack ska ni ha.